Ove Lundby på SM i Tidaholm. Vi ska snart gå in första matchen här, Alireza mot Remi Sado från Rydbergslid. Vad tror ni om, vad är tankarna? Ja, vi vet faktiskt ingenting om smutsvaret, så jag kan inte säga så mycket, men det ska nog vara. Okej, hur är formen på? Mycket bra. Bra. Hur har det gått för honom den här säsongen? Ja, han har väl boxats 9 matcher och vunnit 7. Vunnit 7, ja men det är bra. Det känns bra. Och sen Lasse Sheriffo går match senare också, hur känns det där? Tredje match. Ja, jag möter hemmaboxare här så att... Mila det. Ja, precis. Men det ska nog vara bra. Mm. Det är så att honom, han har gått 17 matcher så det är inte någon, det är ingen rutinerad märkvärdig kille om man säger så. Mm. Men det är alltid det är hemmaboxare och det är lite tufft ändå. Men vi vet hur vi ska slå honom. Så det är ingen sak. Och så har han rätt så inga problem alls. Det är bra. Du har ju varit med om några SM genom dina år. Vad tycker du om årets SM? Ja, det har bara gått en dag nu. Liksom, så att det är... Igår var det faktiskt en riktig knockout också, det är lite ovanligt. Så att det var full rull alltså, det var bra. Kenny Katende mot Gabby Richards, tänkte du det? Ja, det sa jag också, det var bra, jämn match. Vad tänkte du om Katende, han har gått till 81 kilo innan, hur kände du där liksom? Ja, han såg ju lite överviktig ut nu, det kan man säga. Det kanske kan bli 81 igen. Mm. Jajamän, vet du det? Vad heter det? Bashir Hassan kör ju i år också. Mm. Kommer förmodligen det ska bli gå förbi. För honom då. Precis. Ja. Jo, det är fantastiskt. Ja. Det hinner med det. Jag vet själv att jag tog 8 SM och precis. Hade det som rekord i många år. Liksom. Precis. Och Roger Pettersson tog väl det rekordet med dig i ringhörnan då? Ja, i ringhörnan. Just det. 2001. Just det. Hur kändes det? Nej, det var inte. Samma år var min son SM-guld så det häftigt. Var en sån härlig dag då. Nej, det var jag inställd på. Kul. Liksom. Cool. Ove Lundby, tack så jättemycket. Ha ett trevligt SM.